Han leker med Milan. Hej Timmy. Hej Timmy. I ett litet loft. Trösta an. Ta min fula bebis. Du kan vara min. Okej, jag är inom mitt. Nej. Det är min. Det är min bebis. Bang! Blir det död? Aj då. Är det din bebis? Det är Edvin. bara min. Edvin, kan du säga hej farmor och farfar? Hej farmor och farfar. Och hej mormor och morfar? Hej mormor och morfar. Kan du säga hej då? Hej då.